Ja, tack så mycket. Tack så mycket för att jag får komma hit idag. Det har varit fantastiskt intressant och spännande med alla föredrag idag. Jag är ju en forskare som håller på med datorseende och maskininlärning. Och jag är inte en forskare som forskar på etik eller hur man ska göra teknik på ett ansvarsfullt sätt. Så därför har det varit extra spännande och lärorikt för mig att få höra alla de här föredragen idag. Till exempel så uppskattar jag Olles föredrag. Jag uppskattar väldigt mycket att du tog upp de här problemen som man kan se på kort tid. Alltså autonoma vapen och manipulation och demokratisering och automatisering av arbetsmarknaden. Det är allting som jag... Ja, men det kan man verkligen se att det här är problem som är här och nu som vi måste ta tag i nu. Vi har problem med generell AI också. Men det ligger ju, åtminstone i min, vad jag tror, ligger en bit fram. Vi måste tänka på det nu, vi måste arbeta på det nu. Men det är svårare att se att det kommer att hända de närmaste 3, 4, 5 åren. Liksom. Det var skönt att höra, fick en väldigt bra genomgång där. Cecilias föredrag tyckte jag var intressant. För att det är så mycket i juridiken som klingar med vad vi håller på med i matematiken. Det handlar ju om juridiken, om texterna. Läsa dem och få precision i texterna. Förstå vad är det verkligen vi betyder här? Vad är ett bevis? I matematiken är det samma sak. Vi försöker vara väldigt, väldigt noga med hur vi skriver saker. Så att det blir precis och vi vet vad ett bevis är. Och det är nog det vi ska försöka komma åt med inom AI också. Vi måste få den transparensen så att vi kan förstå vad de här systemen är. Inte bara att det är något luddigt, magiskt. Utan vi måste kunna förklara och förstå dem på ett sätt så att andra kan förstå det här. Och så att vi själva kan hantera på ett bra sätt. Så med tanke på det med min bakgrund. Att jag då håller på med datorseende och maskininlärning. Vad är det jag tänker göra idag? Ja, dels så tänkte jag att jag kunde bidra med... vi skulle kunna kalla det... utbildning. Alltså jag tänkte ha ett mittensjok här som handlar om vad är maskininlärning och vad är datorseende. Och försöka få ner det till någonting ganska konkret. Så man kan se att det här är inte något konstigt. Jag tror faktiskt att det kan gå att förklara. Många av de modellerna är komplicerade av många parametrar och så. Men jag tror att om vi anstränger oss så kan vi faktiskt förklara så att det går att förstå vad det är för någonting. Jag tror också att jag kan bidra på det sättet att jag kan tala om att jag är en person inom teknik som har ett behov av utbildning och kunskap inom hur vi ska använda tekniken. Så att som representant för den här forskningen så kan jag vara ett vittne för det så att säga. Jag tänkte prata om det lite grann här i introduktionen också. Och jag tänkte också att jag skulle försöka lyfta fram några av de risker som jag ser och försöka komplettera den bilden som vi har fått tidigare idag. Så rent konkret så blir det en introduktion lite om mig och lite vad jag ser om hur AI-forskning i Sverige, vad som händer nu och vad som kommer att hända. Det kommer att bli många exempel här. Mycket bilder, inte så mycket matematiska formler. Men det kan vara att vi kör igenom dem relativt raskt. Och sen förhoppningsvis lite reflektioner på slutet här. Så introduktioner till mig och AI i Sverige. Det händer mycket i Sverige, har hänt de senaste åren. Vi har ju stora satsningar på AI på Stanford och MIT och kinesiska universitet. På MIT så har man ganska nyligen samlat ihop donationer på $1 miljard för att kunna göra en AI-satsning och rekrytera massor med professorer och doktorander och postdocs. Och det är svårt för ett lärosäte i Sverige som Umeå eller Lund att tävla med det på samma sätt. Men vi har ju satsningar som VASP här, Wallenberg Autonomous Systems Program, där omsättningen just nu är på ungefär 3,5 miljarder svenska kronor. Så det är inte $1 miljard, men det är ju en tredjedels $1 miljard. Så på Sverige-nivå så kan man ju göra en impact och eller synas på ett sätt som är nästan i nivå med de här stora universiteten. Så därför tror jag att de här Sverige-satsningarna kan vara viktiga. De är viktiga både för att vi kan synas och så. Och inom forskning så har vi då ett väldigt bra, som sagt, forskningsnätverk här. Dessutom har vi ju alla då projekt som finansieras av Vinnova eller Stiftelsen för strategisk forskning eller Vetenskapsrådet. Så det är jättemycket forskning som finns här. Men jag tror att vi behöver sätt att sy ihop och ha kommunikationer levande mellan olika lärosäten. Och också kommunicera utåt att det här är vad vi gör
i Sverige. Men jag tror att vi skulle behöva göra motsvarande saker inom andra delar av universitetets intressesfär, som uppdragsutbildning, grundutbildning, innovation och så. Och där finns det ju satsningar. Vi har ju AI Competence och Sweden som är en satsning från regeringen. Just nu har man gått in med 40 miljoner till ett antal universitet i Sverige, och det finns ju en tanke om att det ska vara hela Sverige där, med just fokus på det livslånga lärandet inom artificiell intelligens. Och vi har ju saker som RISE, men också AI Innovation Sweden, som just nu har man kontor i Göteborg, men det finns en tanke på att det här ska bli över hela Sverige. Så innovation, vi har uppdragsutbildning, vi har forskning. Kanske ska det här kompletteras med ytterligare några sådana här saker som knyter ihop oss i Sverige. Jag tyckte att det här var väldigt värdefullt, och jag tror det är bra för framtiden. Jag tror också att det här behöver kompletteras med kraftsamlingar eller knyta ihop saker regionalt. Och det finns ju i Göteborg har man Chalmers AI Research som försöker göra någonting större av AI i en vid mening. I Lund har vi ett nätverk som heter AIML@LU, där vi försöker få med AI i en vid mening. Jag kommer att prata mer om det. I Umeå vet att det finns Umeå AI, och jag tror att det kanske blir liknande initiativ på andra ställen. Som ett sånt komplement till det här nationella, så har man då regionala nätverk för att få ihop det här. Och varför kan det vara intressant och värdefullt då? Jo, vi har känt i Lund i alla fall, jag tror det är samma sak i Chalmers, Umeå och KTH och så, att när vi tar de här frågorna nu så kan vi inte sitta bara på matematikinstitutionen och göra datorseende, eller bara på datavetenskap och göra språkteknologi och så. Utan vi behöver få ihop alla de här kompetenserna. Vi behöver få hit juridik, ekonomiska aspekter, AI, filosofer. Och då behöver vi få ihop den kompetensen. Så att vi under arbetet när vi bildar det här nätverket så hittar vi varandra inom universitetet, som gör att vi kan göra helt annan typ av forskning, att vi kan hjälpas åt och kanske adressera några av de här frågeställningarna som vi pratar om idag. Och jag har haft väldigt kul och väldigt roligt när jag pratat med personer från universitet som håller på med etik eller juridik eller sociala konsekvenser av AI eller filosofi. Och jag tror vi behöver fortsätta det samtalet. Och jag tror bara att göra liknande saker på andra ställen. Så det var Sverige, och det var lite om regionalt. Om man då hoppar ner till själva institutionen där jag kommer ifrån, Matematikcentrum, bara för att ge en kort bild innan vi kör exemplen. Så är jag vid Matematikinstitutionen i Lund, som håller på med matematik, matematisk statistik och numerisk analys. Och traditionellt har vi varit extremt starka när det gäller partiella differentialekvationer, där giganter som Ries, och Hermander och Gårding har varit extremt tongivande. Hermander fick Fieldsmedaljen för många år sedan. Här. Men nu är det många forskargrupper. Det är ju algebra och sannolikhetsteori och så. Själv representerar jag då datorseende och maskininlärning vid den här institutionen. Så det var kort introduktion. Då tänkte jag att vi skulle ta ett antal exempel, ett sjok av exempel här. Och då blir de grupperade i två grupper. Ett som handlar om 3D-förståelse och ett som handlar om igenkänning i bilder. Och det följer också ungefär den typen av forskning som jag har hållit på med under åren. Så att jag började min forskning med ett examensarbete där jag utvecklade navigationssystem och perceptionssystem för autonoma fordon. I det här fallet så var det industrifordon som skulle frakta varor i fabriker. Och den byggde på att man satte landmärken som var reflextejpbitar på väggarna. Och sen hade man ett primitivt synsystem som var en lasersensor som mätte riktningen till de här. Så att det är ett mycket förenklat synsystem. Men ändå så kom man åt den typen av frågeställningar som: hur rör jag mig? Vad är min 3D-modell av verkligheten? Hur har jag kört omkring? Hur ska jag planera min körning autonomt i framtiden? Så att det var spännande på rätt så tidigt skede jobba med de här frågeställningarna. Bland annat så körde vi i Kiruna-gruvan så körde vi så här fordon som vägde 30-40 ton, 10 meter per sekund. Och då gäller det att det inte är några människor där nere i de här gruvorna. För det här finns det risker. Men annars, den forskning som vi håller på med traditionellt mycket är samma sak fast med bilder. Man tar många bilder. Här är det 4 av 500 bilder som är tagna på Örebro slott som Carl Olsson har tagit i en av artiklarna.
Och istället för att sätta upp tejpbitar på slottet så utnyttjar man de naturliga landmärken som finns. Och det är alltså små skiftningar i bland tegelstenarna, eller det kan vara övergången från en fönsterkarm till bakgrunden. Och identifiera dem mellan bilderna så att man ser de här naturliga landmärkena, var finns de i de andra bilderna. Och när man väl har gjort det så kan man då på samma sätt som för truckarna räkna ut vad är 3D-formen för alla de här naturliga landmärkena. Och var befann kameran sig när man tog alla de här 500 bilderna. Så det är samma problem som för laserstyrda trucken. Den 3D-modellen ser inte så jätteintressant ut, men man kan gå vidare och klistra på textur från bilderna på 3D-modellerna. Och då får man den här typen av 3D-modeller. Och det är ju själva verket en av användningsområdena, att man vill ha 3D-modellerna för att titta på. Och i ett samarbete med Sony i Lund så har vi satt den mjukvaran in i telefonerna så man kan scanna in en person och hitta naturliga landmärken i 3D-modeller och utnyttja dem till olika saker. Det skulle kunna vara att man gör spelpjäser av dem eller något annat fånigt. En av cheferna på Sony, han satte in sig själv, sin 3D-modell, i spel. Man kanske vill vara i Skyrim. Eller man vill spela FIFA, fotboll, och vara sitt eget lilla ansikte där. Men det här med sensorn som rör sig omkring så gör 3D, det går ju att använda för radio eller för ljud eller andra saker. Här är en illustration där jag går omkring i fikarummet på Matematikcentrum med en liten högtalare som är kopplad till mobiltelefon. Och så har jag ett antal mikrofoner. Och så räknar man samtidigt ut var befinner sig mikrofonerna i 3D. Hur rör det sig ljudkällan. Och man kan faktiskt också räkna ut de mikrofonernas så kallade spegelbild. Alltså hur ljudet speglas i taket och i väggarna och golvet. Och då kan man räkna ut, man kan höra hur rummet ser ut så att säga. Det är samma egentligen matematik, samma frågeställning. Men det kan vara för radio och sånt. Så här kommer jag också in i saker som man kan använda för hur kan jag positionera människor och räkna ut hur folk rör sig. Där det också finns frågeställningar. Ja, ska vi göra det? Ska vi ha koll på vad alla människor är? Vem ska ha den här informationen och så vidare? Det är ena halvan av den typen av forskning som jag håller på med. Den andra halvan är ju då, handlar om igenkänning. Och det här är då klassiska problem där maskininlärning kan göra stor nytta. Så bilder är ju egentligen bara en samling av bildelement eller picture element eller pixels. Och varje sånt här litet bildelement är ett tal som talar om hur ljust eller mörkt är det en bild. Och är det då högt så är det ju är det ljust, och är det då lågt så är det mörkt. Och då är ju problemet att givet alla de här talen, hur ska jag kunna räkna ut vad är det här för någonting? Vad föreställer det här bilden för någonting? Och det är svårt för oss. Det är jättesvårt att från de här talen se vad det är. Jag tycker i alla fall svårt. Men om man får samma information som en gråskalebild och den träffar retina, då är det lätt. Då ser vi direkt massa saker. Vi ser att det är utomhus. Det är gräs, det är stenar, det är en människa, han har glasögon, det är en bok. Det är nog Stonehenge. Men därifrån är det svårt. Även för oss. Ja. Och det är det problemet vi vill attackera i datorseende. Att om vi får se de här pixlarna, hur kan vi räkna ut vad det här är för någonting? Och ska man förstå det här som faktiskt går att förstå, så brukar det vara bra att försöka göra förenklingar. Och en förenkling man kan göra är att vi låtsas först att det bara finns 2 stycken pixlar. Så det är en väldigt lågupplöst, dålig kamera. Ja. Men då kan man ju tänka sig att den ena pixeln är någon sorts x-koordinat. Och man kan tänka sig att andra pixeln är en y-koordinat. Och då kan jag representera en hel bild som bara är en liten punkt. En punkt som har x-koordinat 0 och y-koordinat 3. Så att i det här fallet så skulle det vara 0 i den led och så skulle det sitta här uppe någonstans. Så. Varje bild är egentligen bara en punkt. Fast egentligen nu är det inte tvådimensionellt och kanske inte tredimensionellt, utan det kanske är miljondimensionellt. Det är där det börjar bli jobbigt, men det går ju att föreställa sig. Det går ju att tänka sig att det finns någonting där. Och kärnan för maskininlärning är att man skaffar sig väldigt många bilder. Säg många bilder här som jag har ritat som blåa. Och det är ju då olika sorters bakverk och kakor och så. Och sen så har jag då andra här som är hundar. Och så försöker man lista ut hur ska jag dra gränsen mellan där jag tror att var det finns, var är hundbilderna och var är kak- och brödbilderna någonstans. Och då, i det här diagrammet så ser det ut som att det ska ligga ungefär här, va? Och detta är klassificeringsproblemet med maskininlärning. Hur hittar jag den här gränsen automatiskt från data? Och det är inte konstigare än så här. Det är inte svårare än så här. Det är bara att det är högre dimension.
Och den här gränsen, istället för att vara ungefär som en linje, så kanske man behöver dra en mer komplicerad yta. Men man har alltid problem, även för maskiner så gör datorer fel. De är också inte perfekta. Va? Drar vi gränsen här så kommer det ju finnas här, va? Kommer det finnas kakor som ser ut som hundar. Va? Och det kommer ju finnas hundar som ser ut som kakor. Och det gäller att hitta de exemplen som är svåra, och liksom de svåra exemplen som man kan träna på dem. Och det gäller också att förstå att det kommer att finnas sådana exempel som är luriga att hitta i framtiden. Va? Och det finns i nästan alla sammanhang. I medicinska sammanhang så kanske man råkar ha ett högt blodtryck, men man har kanske inte det här. Eller man har hög sänka fast jag är frisk, eller låg sänka fast jag är sjuk och så. Man gör fel. Men det är här det har skett en stor utveckling de senaste åren. Att de här, istället för att man har en rak linje, något som är ganska enkelt att skilja, så kan man nu för väldigt högdimensionell data och för väldigt olinjära konstiga problem faktiskt hitta de här ytorna, eller skiljelinjerna, ganska bra. Så det använder man till exempel i medicinsk diagnostik. Man tar, här är det biopsier av prostata vävnad som man tittar på, och man skickar in de här i så här maskinlärningsnätverk som är då många lager med massor med parametrar. Och så på slutet så talar den om huruvida det här ser friskt ut eller om det är olika grader av cancer. Detta är, har utvecklats enormt. Och just metoderna för att hantera högdimensionell, olinjära klassificeringsproblem. Och då kan man använda det för många olika problem. Man kan hitta bilar, man kan hitta parkeringsplatser, man kan känna igen ifall människor går in och ut. Man kan känna igen om det är en katt eller hund eller bakverk. Ja. Det går att använda samma idé i massor med olika sammanhang. Och det är här man har fått, lyckades man för flera år sedan då pressa ner med de här nya tekniken som man faktiskt är bättre än människan på de här väldigt specifika problemen. I just det här fallet så var det att man hade bilder och det fanns 1000 kategorier. Det kunde vara apelsin, paprika, lyktstolpe, toalettrulle. Och så får man en bild och så ska man säga rätt ord. Och det är svårt även för människor, för det finns så många ord och det är tvetydigt ibland de här problemen. Så. Men man kan göra andra saker också med de här olinjära teknikerna. Man kan skicka in en bild och inte bara få ut en etikett, utan man kan skicka ut en bild också. Och det här är något som man brukar kalla autoencoders. Och det har vi gjort med linjära metoder länge. Så har man en uppsättning av bilder så kan man då med linjära metoder, så kallad principalkomponentsanalys, packa ner de här kanske hundratals eller tusentals talen till bara 2 tal. Och sen kan man då syntetisera och generera nya bilder. Men då klarar den bara det i väldigt begränsade förändringar i väldigt enkla fall. Men med de här nya teknikerna som bygger på olinjära och klarar av högdimensionella data på ett väldigt olinjärt bra sätt, så kan man alltså generera väldigt stor variation av ansikten. Så här är exempel som forskargrupp Nvidia har genererat den här typen av olinjära autoencodersmodellerna så att man sen kan syntetisera nya ansikten. Så att i någon mening så kodat i de här nätverken så förstår man de här, hur ser mängden av ansikten ut? Man kan förstå den här olinjära biten väldigt, väldigt noga. Och man kan göra saker som att skicka in en bild på äpplen och säga att nu vill jag ha samma saker fast jag vill att alla äpplen ska vara apelsiner. Eller om jag har apelsiner så vill jag förvandla dem till äpplen. Så att man kan göra saker som är till synes uppseendeväckande helt enkelt. Eller skicka in en bild och så säga att nu vill jag ha precis samma bild men jag skulle vilja att håret var ljusare eller att jag ska vilja att det ska vara annorlunda kön eller se äldre eller yngre ut eller så. Och återigen så det är inte något magiskt. Det är någonting med att den här, man kan förstå variationer, förstå de här olinjära sakerna på ett bra sätt. Och det tredje typen av exempel jag tänkte ta här är det som kallas för sensorimotorisk kontroll. Att man försöker koppla ihop det här också med reglerteknik eller styrning. Så det finns flera typer av artiklar. Det finns en intressant artikel av Schmidthuber och där man har väsentligen så här, som vi pratade om innan, autoencoder som tar en bild och så genererar något väldigt lågdimensionellt, men som man skulle kunna packa upp till en bild igen. Och sen stoppar man in i också ett nätverkssak som försöker göra någon sorts tillståndsmodell. Och så tränar man upp en reglerargoritm. Och sen kan den då styra i ett datorspel eller i någon process. Men inte bara det. Den här styrningssignalen som går till spelet eller verkligheten genererar nya insignaler. Men man gör också
modell av hur verkligheten är, så man kan också, nu säger jag ordet drömma, man kan låta den här maskinen drömma i sin egen modellvärld, men det, då får man massa mänskligt, vad betyder drömma? Det är fortfarande något ganska enkelt, va? Men det går att göra rätt så imponerande saker med den här modellen. Så med de här exemplen då, vad vi håller på med, det är 3D-modeller och det handlar om olika saker av maskininlärning. Men där framgången och det som är nytt är att man kan just göra högdimensionella och väldigt olinjära funktioner på ett bra sätt. Och det är där, det är det som har varit nyckeln till att kunna göra alla de framgångar som vi pratar om nu, det som händer nu. Man tar den pusselbiten tillsammans med allt annat som vi haft innan. Och då vill jag försöka avrunda här på något sätt, eller reflektera lite om det här. Det här dagens AI, vad som händer just nu, det är inte generella AI igen. Vi är långt, långt från. Det går att förstå de här systemen. Det går att förklara dem för andra. Och de gör ganska begränsade saker. Men vi läser in intelligens och intuition i de här, tror jag, på ett sätt som är... Det finns inte där riktigt än. Va? Det är fantastiska metoder, de är jättebra, men det är inte generell AI. Jag tycker vi ska ta risken med generell AI på allvar, för jag tror att det kommer att komma, men jag tror inte det kommer nu om 10 år eller 20 år. Men det är andra risker, det är andra saker som vi måste ta tag i. Och bara för att ge en känsla för eller vad jag tror, och det, återigen, jag har ju egentligen ingen aning vad som kommer hända i framtiden, men det här är min bästa gissning. Vi har ju haft vågor av artificiell intelligens där vid ett antal tillfällen, så 50, 60, 70-talet, så fanns det en hype. Man byggde maskiner, man tänkte att nu löste vi det här med intelligens. Och så gjorde den fantastiska saker, men man upptäckte att vi kan komma så här långt. Och sen fanns det en så kallad AI-vinter. Och sen kom det en ny våg av algoritmer. Och återigen fanns det en förhoppning att nu har vi verkligen löst det här. Det kommer snart, löser vi det med intelligens. Och sen blev det ytterligare en sån här AI-vinter. Och nu är vi en våg till när vi kan göra. Och jag tycker det här, återigen, det är fantastiskt. Ni kommer göra jättemycket nytta. Det finns jättemycket risker. Men jag tror, kanske, att vi kommer att komma till en nivå där vi kan förstå vad begränsningarna är i den här vågen. Och förstå på vilket sätt är det här bra verktyg, men på vilket sätt klarar det inte av att ersätta människan. Ungefär som att när jag kör bilen så är jag inte hotad av att bilen är mycket starkare än vad jag är. För jag på något sätt förstår vad bilen kan göra och vad jag kan göra när jag kör min bil. Jag känner mig inte hotad av datorn eller miniräknaren för att den räknar plus och gånger jättefort. För att jag förstår vad den kan göra och jag förstår vad jag kan göra som är annorlunda. Kanske kan vi komma till en nivå där vi kan på något sätt avgränsa och förstå det här skiftet som vi är i just nu. Men det kan ju komma nya booms här i framtiden, va? Och sen tänkte jag säga någonting om det här, att jag tror att det finns riskerna, som jag sa, med generell AI. Det finns risker med AI, men också med digitalisering överhuvudtaget, med det skede vi befinner oss i. Att det händer så mycket, så att samhället förändras så fort. Och det i sig är svårt. Det är svårt att se hur alla företag och alla aktörer och lagar ska pusslas ihop och hantera detta. Och där tror jag det finns stora risker. Det är risker med de här förändringarna, men det är också risker med att inte göra några förändringar. Att fortsätta köra bensinbilar, att fortsätta leva som vi gör, är ju riskfyllt. Så att vi lever ju i ett spännande skede här. Jag tycker att man ska ta tillvara den här kombinationen av människa och maskin. Här ser vi hur bra schackprogrammen har varit. Här är hur bra människorna har varit. Här är hur bra schackprogrammen har varit. Men här är hur bra schackprogrammen är tillsammans med människor. Det pratar vi inte så mycket om. Den faktiskt är fortfarande bättre än schackprogrammen. Och allra, allra sist vill jag avsluta med något lite fånigt då. Jag spelade på 70-talet och 80-talet när jag var liten mycket rollspel. Va? Och då gjorde man såna här characters. Och då hade man styrka och intelligens och visdom och sånt. Va? Och nu har vi gjort maskiner som är mycket starkare och de är mycket flinkare och uthålligare. Och vi kanske gör maskiner som intelligentare. Men vi borde ju göra maskiner som är visare. Speciellt om man har, det här är ju en präst då. Och präster ska ju vara jättevisa. Då är det inte så viktigt att de är starka eller så.
Eller är det kanske är jätteviktigt att man är stark? Ja. Ja. Så jag tycker vi ska satsa på att utveckla artificiell visdom istället. Så att vi kan få hjälp och bli starkare även där på den fronten så att säga. Och med det tänkte jag avsluta. Okay. Tack så mycket. Tack så bra. Vi som satt här nere och undrar vad generell AI är. Ja. Ja, Olle kan förklara det bättre. Men jag ska förklara så gott jag kan. Så vi pratar ju om specifik AI som kanske är jätteduktig på att skilja mellan katt och hund. Kan skicka in en bild och ska göra katt och hund. Men en generell AI skulle ju kunna både laga mat och laga cykeln och känna igen med hund eller hålla föredrag eller kunna göra, lösa väldigt många olika uppgifter. Mm. Och det är när vi pratar om det här med att vi blir hotade som ras, så är det när vi pratar om datorer som robotar som på något sätt kan ersätta oss på alla fronter och har en accelererande liksom, intelligens och kör ifrån. Och så. På 80-talet. Det är min tolkning. Var det? Ja, jag brukar prata om kreativitet och förmåga att tänka utanför boxen som såna här frågor för generell AI. Ja. Tack. På 80-talet var ju den här, och tidigare så var det här att man hade ju starka och svaga AI-idéer och man skulle då ha försöka efterlikna människan. Mm. Och det är något jag aldrig riktigt har förstått. Värdet av att med AI kanske efterlikna människan. Man vill göra någonting som är så bra som möjligt med de möjligheter som finns i den här tekniken. Mm. Att människan alltid kommer in som någon mätsticka här. Mm. Och det kanske är där i det skrämmande ligger. Ja, för att om man gör man någonting som inte är det, något som ett verktyg som är helt annorlunda, så är det, upplevs det kanske inte så skrämmande. Tror att det finns ju forskare som är intresserade just av hur människor fungerar. Så kognitionsforskare som vill göra modeller just för att förstå människan bättre. Ja. Mm. Då finns det syftet. Men sen finns det ju teknisk forskning där man kanske vill göra en lösning och inte nödvändigtvis intresserad av att ha något som exakt som människan. Ja. Där kan man ju fråga om det är en bra idé att förstå människan. Även kognitionsforskarna kan nog gå fel. Sen tog du de här, det tycker jag är jättespännande när ni har gått in i några sådana här kyltider. Att ni, det var lite frost. Ja. Är det risk att om ni misslyckas den här gången att det blir permafrost eller sån där istid eller något annat? Ja, winter is coming som man säger. Ja, jo. Mm. Nej, men jag kan mycket väl tänka mig att om man har för höga förhoppningar att nu kommer vi om 2 år ha ersatt alla, om det var det man nu vill, alla läkare och filosofer och eller vilka nu man skulle ersätta. Mm. Ja. Så det tror inte jag kommer hända. Jag tror det kommer, både vill inte det och jag tror inte det kommer att hända. Men om man har de förhoppningarna så kommer man kanske bli besviken och då blir det kanske en sådan vinter. Men jag tror snarare att det blir någon sorts platå, men att utvecklingen kommer fortsätta att öka och de verktygen som finns nu, den skillnad mot 50-talet, så används de redan nu och kan göra liksom både nytta och skada redan nu så att säga. Mycket bra. Du ska ha ett stort tack. Här kommer en kasse. Tack så mycket.